Tänk då när du kommer in och lite da-da-da och snubblat och... Det hade varit snyggt för du. Ska vi inte presentera dig först? Jo, Jonathan heter jag. Kommer från Ytterberg här i Dalen. Vad är det för låg? Nu är det stökigt. Vad fan var det nu då? Exakt! Simulations med Guns Roses. Oj! Okej. Oj! Jag vet. Vad är det nu då? Jag tycker det är stenskön. Woo! Det är skitbra ju! Girl, I think about you every day now. Oj, oj, oj. Was a time when I wasn't sure, but you set my mind at ease. Fan vad det här är. I want you in my heart now. Vad är det här skönt? Ja. Search, nej fan här är det. Search your girl, big and slow, and we're not together fine. Cause all we need is just a little more patience. Ja, ah, blir svitt. Ah, men du kan ju bocka av det från din bucket list. Absolut. Ska vi köra en till? Tack. Ha det bra. Vi kan laga den där sen. Nej, inga jävla kram. Nej, det får bara vara Anders. Din parfym kommer inte försvinna då. Inga kramar. Tyvärr. Vilken jävla kram. Ja, vi fick ut det här. Samma väg som det kom. Nu måste vi reparera vår scen här. Ta en paus.